kära tittare, klockan är 7 en lördag morgon. Solen skiner, jag vet inte om det om ni kan se det, men det kan ni nog faktiskt. Titta! Den lyser på de skatterna vi förmodligen ska plocka upp när vi beger oss till baklyckeloppisen. Följ oss på våra sociala medier, Discorden är strong, så in på den om ni vill se andras fynd från loppisar till exempel och massa andra goa kategorier som vi erbjuder där. In och tryck på länken i beskrivningen. Vi har ju även Instagram och TikTok har vi också, den kunde ni kollat för lite balla klipp. En variant från Galoob och Micro Machines. Där de här små arachnidorna, de är skitsnygga. Jag har någon enstaka, men... Är det inte de här jättelika? Jag hoppas vi gör några bra fynd idag. Let's go, Lapis! What the fuck is wrong with you? What are you, crazy? What's wrong with you? Hitta två grejer här. 10, 20. Ja. Tack så mycket. Tack så mycket. Ja. Tack så mycket. Nice. Tar du för dina handkontroller? 50-lapp kanske. 50-lapp. Så 2 för 70. 80 då. 80, ja. Kör vi på det. Rimligt. Ja. Kostar den? 20. 20. En 20. 20. Kör vi den då? Tack. Vill du ha swish eller kontant? Kontant. Ja. Ja. Vi ska swisha till din mamma igen.
Det storleken är så här. Ja, men precis, man skjuter de här, och man skjuter dem fram och tillbaka, så det är liksom en justerbar. Kostar det? Jag ska köra 15. 15? Tack Nelle. Och böckerna? Oj, böcker. De här skurkarna skurk. Ja. Då tar vi de 20 för en bok, alltså 40 och 55, va? Stämmer? Tar vi det? Hallå, hallå. Bäst kabr i fall i kabr när det säljer. Kommer runt här och glor lite. Ja, men gör så. Ja. Har du hittat något tv-spelare då? Två PlayStation 4-kontroller är väl det bästa. Ja, men det är bra. Ja. Tar du till Engels så blir det paket. Ja, men precis. Jag vet att du alltid är schysst med priser. Vi ser här. Ja, man får vara schysst. Ja, men det är klart. Kan vi lägga dem i sidan? Absolut. Tack. Ja, men lite. Den är väl lite halvrolig kanske. Själv då? Ja, vi har precis kommit. Precis kommit, ja. Där är spel där. En del. Men inget sånt du är ute efter kanske. Ser lite, skitet ser lite sådär. Det ser lite sådär ut, ja. Det får man ta här på loppisen. Ja, så är det. Ja. Fick ni inte med Alex idag då? Han är det? Ja. Ja, ja, ja. Så kul. Jag får skita mig.
Alltså, till fivel samlar nu. Cool. Då var vi hemma i spelrummet som numera också är plats till en någorlunda arbetsyta, pack. Grejer där man ska ibland byta lite grejer eller sälja någonting, så fick det bli här inne också då, va? Så det är helt okej. Okay. Men vi köpte idag alltså lite grejer. Den här Xbox-paketet fick jag inte med på film, men det var en 360 Slim där, en S-variant med en tredjeparts handkontroll och sladd och Kinect och spelen då. Minecraft har vi ju på bara 100. Det som är lite, ja, jag vet inte. Wow är det ju inte direkt så. Rayman Legends måste jag spela. Borderlands och så Rayman Origins. Det är en nice liten bundle. Den är också, vet inte, det kanske är en hundring där kanske. Och så GTA. Det gav jag 400 kronor för. Faktiskt hur samma säljare fanns denna miniatyr dödsstjärnan som man fäller ut, och där var en liten minifigur också med, så att den var lite cool. Så 420 kronor för det paketet. På loppisen hittar vi två PlayStation 4 handkontroller för 80 kronor totalt, alltså 40 kronor styck. Har inte testat dem än, har inte testat den heller än, men det ska vi göra. Snygga klistermärken här också, så det var bra. Xbox One handkontroll som vi putsar upp lite. Vad gav jag för den? Kan vara en 50-lapp. Jag hittade en Schleich-dinosaurie för 20 kronor. Jag vet inte riktigt varför jag tog denna klockan, alarmklockan. Men det stod 10 spänn på den och den är Lego. Men den såg jag att batteriluckan fattas här. Men det kanske inte gör någonting. Jag hittade Grease Pits Åk för 20 kronor också. Och så det är billigt så, va, men sen saknar han ju sina tunnor som han ska ha där bak på följande vis. Så att, men. Hittar två böcker också till dottern. Skurkarna skurk av I Just Want To Be Cool. Så att för mig är det en fullt godkänd loppisrunda. Tummen upp! Och så lite onsdags loppis på det. Tyvärr filmar jag inte, men vi har lite DVD:er för 5 kronor styck. Vi har ett spel för 30 kronor. Lite Bakugans Vintage My Little Pony. En härlig sån stenfigur från Super Mario. Och ett inplastat labyrint Pokémon-versionen då. Betalar faktiskt 150 spänn för den. Men inplastat, så ja, jag kunde inte riktigt passa på den. Tyvärr blir det inte mer för just denna videon. Men håll till godo med nästa och missa inte våran uppkommande 12 timmars livestream som vi kommer göra när vi når 2000 prenumeranter. Så har du inte prenumererat, så gör gärna det direkt, så kommer vi som sagt att bjuda på en 12 timmars lång livestream. Det ser vi fram emot. Hoppas ni får en fortsatt fin fredag, helg. Ta hand om er. Nörderiet is out.